strålande ljus. Det är jag som är Katja. Och det är jag som är Olivia. Och det är vi som är Katja och Olivia. Denna julkalender har vi spelat in 24 timmar i sträck. I varje avsnitt, alltså varje påbörjad timma, får vi ett nytt uppdrag att utföra. Och vi har ju Filips nummer. Vi har ju Filip Hammars nummer. Ja, okay. Lyckas vi får vi dricka en kopp kaffe. Och misslyckas vi får vi stoppa i oss en fjärdedel insomningstablett. Merry Christmas! Hej, vi ska ha utanför Mr. French! Och det är den 16 december. Okej, okay, vilket betyder att vi har avslutat Mr. French-delen. Ja, alltså, vi har spelat. Ja. Vi har spelat, dansat, gjort uppdrag, haft överraskningar. Olivia har slagit sig. Jag har slagit mig, det är därför min hand har fattat. Vi klarar Mr. French. Jag har redan dragit den. Ja, du har dragit den. På vägen hem så ska vi fixa en julgran som vi ska ta hem och pynta. Okej, vi har alltså fått en såg och en yxa medpackad här för att vi ska fixa en julgran, är det så? Är det så? Alltså. Jag slänger den av axeln och så drar vi. Här har vi en julgran. We got a Christmas tree. Och den är redan pyntad. Vi har såg. Alltså kolla, här har vi julgranen. Hallå, räknas det som julgranen? Räknas det som en... Nej, hallå, det räknas inte. Jo, det är klart det gör. Men jag skiter med dem, säger jag. Okej, det räknas inte, vi tar dem som en backup, okej? Okay? Ja, men det är ju, skolan är ju fan det värsta alltså. Antingen tar vi de ställen som säljer julgranen som man kanske hittar någon som ligger över precis bredvid. En död jävel. Eller så chansar upp min park. Ja, okej. Okay. Då drar vi mot parken då. Vänta, vi såg den nu. Åh, oh, den är så den här granen, nej. Den här granen men... kommer ändå trasen. Vi lånar granen. Vi lånar granen. Ja, men vi kan väl såga av den. Vi lånar den, hjälp till här. Det är ju belysning. Ja, men det är jättebra. Vad var det? Det var hela fjorten. Men du ställer ner den där hos dig så drar jag upp den. Oj, det är stor. Så. Det här lossnade. En julgran för våningen. Det tycker jag ändå var bra jobbat. Ska stjärnan då sitta där eller ska jag sitta på en annan jag topp? Känner att jag får sitta på den här. Nej, aj, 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 aj. Oj, vad fin. Du tycker resten ser bra ut på den här granen. Där! Ja, det här är ett mission accomplished. Mission accomplished. Alltså det här är fan ett riktigt bra mission accomplished. Vi börjar bli så trötta nu. Vi får dricka ett kaffe. Skål! Kaffe, så skål. Hej på dag.